och välkommen tillbaka till Globalist TV. Det här är också en del av Packout-podden för att det går hand i hand det jag ska prata om. Det här med corona har ju spårat ur fullständigt. Det är katastrof ute i världen. Folk är sjuka, folk dör och så vidare. Men jag vill hävda att statistiken är fel. Därför att de överdriver, de skräms genom massmedia som styrs av globalisterna. Det är makteliten som kontrollerar och ser till att det är samma journalister på fall till fall och skriver om samma skit hela tiden och håller på och manipulerar befolkningen. Och och genom corona då, hysteri med corona och det är så farligt. Folk håller på och hamstrar på i butiker med toalettpapper. Jag fattar inte fan vad folk håller på med. Handsprit, jag jobbar själv i butik. Folk tjatar om handsprit, tyvärr det är slut. Och det är lite märkligt att det tog slut snabbare än... Nej, jag tycker det är konstigt att det är snabbare än hysterin hade börjat. I alla fall. Nu har ju corona nått sportvärlden och genom att det är stora arenor, till exempel Italien, där är ju Italien ett fotbollsland om något som drabbats av corona. Och hysterin är att inga folksamlingar på grund av smittorisken då. Det låter ju naturligt genom att ja, vi har ett virus och nu måste vi lösa det här och då måste vi... Ja, vi måste skingra folk helt enkelt. Och det är ju inte så bra. Det är en agenda som att vi, så, ja, men, om det står en klack som är likasinnade som håller på ett lag och så kommer globalisterna och visar sig sitt rätta jag, då kommer den här mobben att stå emot globalisterna för att de vet att de gör fel. Men nu skingrar de befolkningen från arenorna för att det är smittorisk. Så max 500 får komma och titta. Hur kul är det? Jag menar, det räcker med att det är 3 smittade människor i av de 500 så blir det en smittohärd i alla fall. Så det spelar ingen roll. Så då kör man utan publik och nu kommer SHL att besluta idag, söndag, om de ska stänga ner slutspelet. Jag tycker det är nog lika bra. Alltså inte för att de väljer, att regeringen har valt att pressa på det här så att de väljer att besluta det här. Det är inte det. Men hellre det än att spela på tomma läktare på något sätt. Men det här skulle inte finnas överhuvudtaget. Det här skulle, alltså hockey skulle fortsätta som vanligt. Därför att det är inte så farligt med corona. Corona är ett... Det är ett påhitt. Det är skapat i ett laboratorium, om någon har missat den detaljen. De gjorde ju en simulation 18 oktober 2019 i Wuhan. Nej, i New York. De testade och så hade de gjort ett testnyhetsinslag om det här med jag tror det är påhittat nyhetsprogram. JNN istället för CNN, bara för att testa. Så att de är väl medvetna vad fan de håller på med. Så att de skapar ett virus, ett problem. Vi ska reagera och så har de en lösning. Problem, reaktion, lösning. Det är, och förstår man inte det heller. De globalisterna, maktidioterna, de har skapat ett problem, coronaviruset. Och sen så har vi solen där man går och kör ljudeffekterna. Reaktionen. Våra reaktion, jävlar, jag kan ju bli smittad, jag kan ju dö, jäklar. Då måste vi se till att få hjälp och då vänder vi oss till de som vi litar på, staten. Och de har en lösning färdigpackad redan när vi kommer och ber om hjälp. Och varför har de det, tror ni? Jo, för att det är de som skapar problemet. Och så vill de att vi ska lyssna mer på dem och göra som dem. Ja, men om ni vill ha vår hjälp så ska ni göra så här att ni följer våra råd och våra restriktioner som vi väljer att göra nu. Och det stämmer ju. Så att vi kan inte låta det fortgå. Vi kan inte låta makten styra oss på det sättet och styra mer och mer kontroll. Det är vidrigt alltså. Och jag skrev en gång i höstas
Det var ju samma med att Niklas Wikegård, jag gjorde en reaktionsvideo med Per för att han hade inte sett en intervju med Niklas Wikegård. Han intervjuade en person som jobbar på Brynäs IFs kansli. Nu kommer jag inte ihåg vad han heter, men i alla fall. För Niklas Wikegård började prata om Greta Thunberg lite hastigt. Jag började nämna det och Brynäs IFs organisation hade börjat med något. En pyramid faktiskt. Det är väldigt lustigt att det är en Illuminati. Hur de skulle göra olika, uppnå olika mål. Som inom klimat och så. Istället för att fokusera på hockey, vad fan håller ni på med? Och då skrev jag sånt här långt mejl till den där personen. Han har inte svarat naturligtvis. Men jag har där jag redogör att NASA har... Och dit för vetenskapligt bedrägeri angående klimatet eller den här hockey stick curve som Michael Moore hette han, som han hade fuskat till sig och så vidare. De här bedrägerierna inom klimatet och det här är ju och det här gullandet med det är så gulligt det här med projektet som de håller på med. Så nu ska vi se till att göra så här och visst i den här pyramiden som de har med de olika målen så har de pratat om vad ska jag säga, barns utveckling inom sporten. Det är jättebra, det är det som är poängen med hela sporten, att de ska utvecklas i rätt takt och så. Så att det är ju det är jättefina mål när man läser det, men det är så, de förstår inte att hela den klimathysterin är en globalistisk jävla hittepå grej som de bara svansar efter i samma, ja, de dansar efter globalisternas pipa, helt klart, men de vet inte om det, ja. Det är därför jag belyser det här, därför så, och Per tog upp en sak, vi har pratat om det i ett annat program, men det här med att när det kommer så många flyktingar hit och det är väl och vi har inga bostäder, var ska de bo då? Per vill då mena att risken är att vi kommer få stänga lägerdivisioners ishallar och där får de plats och bo. Och när det här med att SHL ska stängas nu eventuellt, då känner jag att jag kände den här kopplingen till det här mejlet jag skrev till honom i höstas, hur att det är en del av agendan det också. Just det med corona och att SHL och folksamlingar och så vidare. Något som jag har tänkt på också, jag ska nämna det nu bara för att jag kommer att tänka på det nu. Det här när vi, jag vet ju att till exempel söndag 14.00 där man ska gå ut på sitt lokala torg i sin stad och säga att samhällskontraktet är brutet. Sådana samlingar är ju också förbjudna nu då. Och det betyder att sådana demonstrationer är inte tillåtna. Och vad kallas det då? Jo, det kallas diktatur. Man får inte göra så. Men de har, ja, men det är corona. Vi måste skydda oss från corona. Det är därför vi gör så här. Men det är inte bara därför. De har skapat corona för att kunna göra den här lösningen. Helt enkelt. Så därför sitter jag med Tre Kronor, Sverige matchtröjan idag för att det är en blandning av Globalist TV och Packout-podden. Jag har ju inget annat lag än Brynäs utöver det, men också bara belysa nationalismen i det hela som faktiskt förenar sporten och nationer. Vi kan ju lika gärna stänga ner alla EM och VM i fotboll och hockey-VM, allting. Alla nationer kommer ju brytas ner i det här, i den här grejen som de håller på här ute i världen. Så att vi behöver inte ha några sådana lag överhuvudtaget. Vi ska ha det, vi ska försvara det till sista blodsdroppen, absolut. Men problemet är ju att de har ju det som agenda att försöka, ja, ta bort allting som har med sammanhållning att göra, familjärt, alla sådana saker. Så det är jävligt sjukt. Det är en sjuk värld vi lever i. Så folk är ju jävligt förbannade. Och jag har också sagt det att den dagen de börjar tömma hockeyhallar eller liknande,
då kommer ju, som alla älskar ju sporten, så kommer de bli skitförbannade. För det räcker med att domaren gör något fel på isen, och blir man skitförbannad. Alltså det, man har så hjärta för sporten och det lag man håller på, så att man blir skitförbannad om någonting går fel. Och försöker man hindra oss att titta på hockey, då jävlar, då smäller det. Alltså, därför så tror jag att det kommer bli väldigt många tusen människor som kommer reagera på det här. Så jag hoppas att de börjar förstå att det inte bara händer för att det är ett virus som håller på att cirkulera, utan det är för att det ska vara så för alltid. Så är det. Det är jävligt vidrigt. Ja, det blev olika punkter här, men det är i alla fall jävligt tragiskt att SHL-slutspelet troligen kommer stängas ner i år. Och innan jag spelade in så tänkte jag på men när man tittar på historien så, ja, 2012 det var en Brynäs SM-guld, och sen är det Växjö, Frölunda, så kommer man till 2020. Null. Nej, men noll, så står det ingenting, bara struker. Man hoppar över den säsongen, och sen så, om det kommer igång i höst igen och att det blir ett slutspel nästa vår. Alltså, det är så jävla vidrigt. Alltså. Ja, men det var allt jag hade att säga för idag. One, two, pack, peace out.